Jaha, god dag, här från urskogen, vildmarken. Det är nytt försök. Akku, kablar och det har blivit varmare ute. Bara 21 grader kallt. Men nu om inte startar så då är vi ännu mera i pisse. Det kom kaveri till undsättning sen. Man klarar ju sig inte alltid helt alena hit i vildmarken. Nu ska vi se. Strömmen. Ammi far. Skidu. Där var det hörni. Då är det bara att jag åker iväg till butiken. 21 grader och lite hjälpström. Och så funkar det. Ha en det bra hörni, så återkommer vi med nya äventyr.